Markförlust hade vi för 12 All In Face. 6 Yatsias öppnar snabbt invändigt, finns ett Jumanji Love. 6 Yatsias för ett Jumanji Love. 4 Bing Jolly där i andra spår, då galopperar ett Jumanji Love. Då är det galopp även för 6 Yatsias. 4 Bing Jolly med några längder ner till 3 Star Merlin. 4 Bing Jolly har travat 500, gör det på 1.11. Diskvalificerad häst nummer 6, Yatsias. Peter Strömberg, diskad 6. I'm being jolly, ett Jumanji Love på utsidan i Dennis rygg. 10 Tasher i tredje ytter, 11 Kentucky Lobel. Med i ledarryggen 3 Star och Merlin, tredje på innen 7 Zorro Kronos på innerspår, även 8 Harry Dynamit. I andra spår avslutar 9 Lambermans Kalle. Interjakts jägar duell med 1200 meter till mål. 4 Being Jolly främst. Han har travat 1 kilometer och gör det på tiden 15,2. Har ett Jumanji Love på utsidan i ledarryggen. 3 Star och Merlin invändigt läge även för 7 Zorro Kronos. Med som 2 i andra spår 10 Tasherit. Bakom Tasherit 11 Kentucky Lobel. Alldeles strax ut på långsidan, knapp längd till godo för ledande 4 Being Jolly. Being Jolly med efter Jumanji Love utvändigt. Paret bakom 3 Star Merlin, 10 Tasherit. Vi ska alldeles strax in i svängen. Attacken kommer en bit ut i banan från 10 Tasherit. Hon är på gång via tredje. Vi är nu inne i svängen. Ledande 4 Being Jolly. Nu med 10 Tasherit utvändigt. 3 Star Merlin. Bit ner i spåren. 11 Kentucky Lobel. De här är i utgången av svängen. 4 Being Jolly. 10 Tasherit där i andra spår. Det är 10 Tasherit för 11 Kentucky Lobel. Onse Krebas tränar Jansson 10 Tasherit.